Oh, det här är bara för mycket, det här är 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 för mycket. Ah! Hej hej allihopa, välkommen tillbaka till Subnautica. I förra avsnittet så träffade vi på någonting som har följt med mig i drömmarna lite grann, skulle jag vilja påstå. Det var faktiskt jäkligt läskigt tycker jag. Aurora, we're approaching the planet. Vad meddelande? We have a landing site for you, Vess. Vad är nu? Okay. Well, it's better than the alternatives. We've sent you the coordinates. It'll take us a couple of days to align our orbit. Should okay. Be able to establish direct contact with you during that time. Then we're coming in to get you. Cross your fingers for the weather holds. Don't leave okay. Us waiting. Send me out. Fibermask. Jag vill ju göra en säng. Säng måste vi ha. Där kan vi placera ett såja. Titta! Titta! Sleep. Vi får bara sova lite. Åh, vad skönt. Oj, jäklar! Tiden! Vad fort den gick. Nej, fort! Vad smart! Nej, jag kunde inte sova med nu. Okej. Okay. Sov jag bort dagen och vakna på natten? Hur tänker jag nu? Det var väl mindre smart. Men nu samtidigt vill jag ju försöka hitta något skeppsvrak kanske som vi kan scanna lite grann. Vi är inte på väg mot Aurora nu, va? Nej. Oh, en jäkla tur. Jag har inte lust att träffa på det där som vi träffade där borta förut. I förra avsnittet. Det var inte alls kul. Nu ska vi se här. Där. Någon skeppsvrak här någonstans då. Det är där då, men det är ju som ingenting mer där. Så där. Och så åker vi hit bort. Jag tror inte vi har varit åt det här hållet innan faktiskt. Kanske det var någon, den där första lifepodden som var här borta någonstans. Vad är det här då? Skrot. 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 Då var det ingenting speciellt här borta. Ja, var det djupt? Det finns ingenting annat skoj här borta. Här ser jag direkt att jag inte har varit. För jag har inte varit så här långt bort och hittat några sån här sjögrejs. Oj, jäklar, vad var det där? Hoppa till för minsta lilla nu. Det är ju inte alls långt dit, eller? Men snälla, fick jag ett radiosamtal nu? Helt seriöst. Ja, jag kanske kan bygga en sån grej här. Så här var det djupt. Detecting massive energy signature in the region. Cannot what? Identify. What? What? Nu blev jag ju lite nervös här. Vad är det här då? What? Det var någon sorts byggnad. Blev lite skraj den sväng. Här är ju fler såna här grejer. Här är ju inte sån här. Oxygen efficiency decreased. Skanna lite grejer, ska vi se. Blå palm. Palmalblå. Nej. Säg inte att det är någon sån där grej här också. Hallå. Alltså jag gillade inte dig. Inte för fem öre. Det känns som att den här ska man använda till någonting. För det var den där portalen som vi hittade.
Och sen så är det så här ancient. Vad fan var det där? Wow. Och vad är du? Var tog du vägen? Var fan tog han vägen? Hallå? Hallå? Vad är det här för grejer? Blir lite halvnervös om man ser det där. Så vad är det här för byggnad? Stanna där borta är du snäll. Jag vill inte ha dig här. Jag hoppas att du kan respektera det. Det är ju jättelänge kvar. Vad ska vi göra fram till dess då? Så jag kan äta lite sånt där. Nom nom. Men vi kanske ska kolla om det går att gå in hit och utforska lite grann. Följer de här pelarna. Känns som att... Hallå? Oj. Vad är det här då? Tablet. Det är ju sån där som jag hade där. Men det där är ju sån där det. Vad är det då? Force. Sa ju det. Så att den kunde komma upp till välanvändning. Vad händer nu då? Kommer vi ta oss in här nu eller? Hallå? Scans indicate this structure is composed of a metal alloy with unprecedented integrity. No match is found in database. Performing structural analysis. Self-scan complete. Foreign bacteria counters reached statistically significant levels. No adverse effects detected. Be vigilant for symptoms. Yeah. Unknown language. Attempting translation. Vad är det här då? Discovering the inside of the alien facility is has not possible to translate. However, scans have returned some information on the device itself. No clear way the interface is approaching. Ja, vi behöver mer information helt enkelt. Om vad det där är för någonting. Jag är lite rädd att det ska komma ut någon här. Vad är det här då? Jag kan plocka upp det. Ion cube. This green has no entry at the bearing tablet. Likely grow artificial. 5 kilotons av TNT. Det lät ju väldigt kul. Vad stod det? Valuable energy source. Jaha. Då kanske går det att göra något. Kanske går det att crafta någonting av det där då. Hallå? Hallå? Det var ju inte grej. Vi tar den. De såg väldigt intressanta ut. Hallå? Nej, det gick inte heller. Ja, hallå, hallå, hallå. Wow. Wow! Nej! What? Wow. Det var ju en hiss ju. Coolt. Hallå. Force field. Okej. Controller. Okej, jag törs inte simma dit ut. Jag törs inte. Jag vill inte att det ska komma en sån där orm och bara käka upp mig typ. Jag hade inte så stor lust med det. Hallå? Någon hemma? Ah! Många såna här grejer. Jag har ingen aning vad det är för något.
Här är ju sån här, sån här är ju sån här igen. Kanske man kommer kunna färdas emellan dem sen. Kanske är så. Vad är du då? Alien device. Scans indicate this device contains enough potential energy to destroy the entire... Du får vara kvar där. Det är helt okej. Okay. Du behöver inte spränga hela den här planeten. Som vi är på nu. Inte hoppa ner så eller? Här kanske vi kan hoppa ner. Det här var ju en tablett. De vill vi ha. Tack. Det gäller oss att titta så omkring. Det som är viktigt. Titta så omkring om vi hittar något. Hallå? Gud, jag är alltid så rädd att det ska vara någon alien bakom något hörn och bara hoppa fram och abdukta mig. Stoppa upp en probe i rumpan på mig, någonting sånt. Jag är lite halvskraj för det. Okej. Jag kan inte vara med. Vad är det här nu? Hallå? Ja. Interact. Här nu. Wow! Wow! Broadcasting a message. Translation reads, warning, infected individuals may not disable the weapon. This planet vapen. Is under quarantine. Vapen? Vad är det för vapen då? Translating background broadcast. Downloading summary to databank. This device... Jaha, okej. Okay. It is currently operating without parameters, suggesting it will target any ship within range. Nej! Nej! No! What? What? Hörrni, Sunbeam, nu behöver vi inte landa. Det är helt okej. Okay. Ni får inte landa. Jag vill hem! Jag vill hem! Jag vill åka hem nu! Det här var inget roligt längre. Så blev jag... blev abduktad också. What the hell? Va? What? Oh! Jag vill inte dö här inne. Vad händer om jag dör förresten? Börjar om? Nej, nej, det kan jag inte göra för det var ju inte hardcore. Ja, ja. Vi dyker i. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Hallå. Wow, lite mörkt. Okej, där. Okej, jag är lite rätt. Vad är det där som låter? Magnetite! Stanna där ute, vart du nu är. Lithium! Åh! Det behöver jag ju.
Jag gillar inte när det är så här mörkt. Det behöver inte vara så här mörkt, känner jag. Oh! Där är du igen! Vad är du för något? Det måste jag skanna. Wow! Hej då, hej då, hej då. Hörru! Jag vill inte vara längre. Jag vill inte vara längre. Jag vill inte vara på denna planet längre. Ah! Oh, det här är bara för mycket. Det här är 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 för mycket. Ah! Lithium, nice. Fredrik, gå inte och dö nu. Är du vägen ut? Hallå? Åh, oh, här. Åh, tack god gud. Luft, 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 luft. Luft, luft, luft. Åh, oh, det är ljust. Vart är den? Åh, oh, där fanns det ju sån här. Bubblor, bubblor, bubblor. Vad länge sedan vi hittade bubblor. Åh, oh, nej, nej. 100 meter. Stanna där. Du får gärna stanna. Varför suger jag i mig luft så där? För det är ju bättre att jag. Men vad var det här för något då? Gelsack. Okej. Gelsack. These are the semi-grow and the purple sack which arise before it. 30 seconds. Det är en sån där. Äta lite. Bam, en blumboträd. En liten dumboträd. Men alltså, det här var ju lite intressant. High capacity energy source. Och energy source, det är liksom är ju, det är ju, det är ju typ batteri liksom. Men vad är det för något? Det lät, alltså det var just energy source som gjorde att jag kände det, att det där kändes värt att kolla upp och ha kvar. Hallå? Leta lite grejer under tiden. Inte om detta stället. Här inne var det mörkt. Hallå? Ni såg jätteläskiga ut. Träd igel. Träd, jaha, träd igel! Diamant, nice. Det här då? Hallå? Halleluja. Hur mår du idag då? Mår du bara bra? Tänk på att jag gör det, ja. Du behöver inte komma in hit, känner jag rent spontant. Spotted dog leaf. Vad gör det för något? Någonting jag kan plocka upp? Vad kan jag göra med den då? Nej. Red wort. Okej. Nej, det är också bara ett seed. Visst, man kanske kan plantera, man kan ju uppenbarligen plantera någonting av det, men Åh! En till. Såna där jävlar vad mörkt det blev. Vad är det här då? Det bär en till. Eh,
Jag har tappat bort mig. I am lost. Which is kinda worrisome. Ja, hallå? Ja. Åh nej, vi måste dit ut ju! Hallå? Vad händer där ute? Jag måste ut! Vad händer? Okej, det där lät ju inte så jävla bra. Måste ut, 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 ut. Vart fan är ut? Survivor, we see you. Man, I don't know how you held out down there. We broke an atmosphere and we're descending towards the landing site. Is that a building down there? What? What do you mean you can't identify it? Hold on. No turning back now. Positions, everyone. Touching down in 10, 9, 8. Ska jag missa det som händer? Vad händer? Change course. Set thrusters to full. Nej. Sköt den där ner den. Och vi missar det. Ja, men att vi missar det. What the hell? Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Whoa. Autobots, Decepticons. I'm Optimus Prime. Alltså, det där var ju inte så bra. Det var inte så jäkla lyckat, eller? Va? Alltså, vad är det där, den jävla... Kommer ut någon armé nu, eller vad? Vad händer nu, då? Ja, ja, vi hade ju ett radiosamtal, så vi får kolla vad det var för någonting. Alltså, vad var det där? Sunbeam, det var ju, det var väl skeppet, antar jag. Det var ju Sunbeam det. Oj, kanske ska reparera. Men då, okej. Okay. Så våran hjälp blev nedskjuten. Kul. Helt seriöst. Jaha. Det var ju mindre roligt, kan jag uttrycka, kan jag få tycka då. Ja, jag blev lite speechless där. Fan att vi missar också. Jag får... Oj, jäklar. Ja, men jag tror vi tar och avbryter avsnittet där. Uppenbarligen så får vi inte åka hem. Vad händer det här avsnittet då? Vi höll på att skita ner oss. Vi blev abduktade. Vi blev, jag vet inte, de tryckte in en konstig nål i armen. Vi hittade massa energisaker. Och sen blev våran flyktväg, alltså våran hjälp, nerskjuten. Vilket jäkla avsnitt. Oh my god. Och vad det, alltså, att vi inte kan lämna planeten heller. Som de sa. Vad är det? Ja,
Vi tar avslut avsnittet där. Tack så mycket för att ni kollade, så syns vi nästa avsnitt. Hej då!